Det är ni får inte vänta. Hej, får vi sitta här? Ja, hej. Ja, det är okej om ni inte skymmer sikten. Men då väntar du på någon, eller? Väntar du på någon, eller skojar du? Jag väntar på min brud, okej? Okay? Jaha, vem är det då? Ska jag berätta för dig? Hon har alltså Sandra Bullocks smilgropar. Hon har Julia Roberts läppar. Hon har Chers rumpa och hon har alltså Pamela Anderssons... Ja! Vad heter hon? Jag vet inte, men gissa om jag ska ta reda på någon som kommer in här, va? Vad är det där för någonting? Rött på det. Ja, vi har satt upp såna här runt omkring. Kul. Vi ska ha loppis till Maggan och Lennarts gamla grejer. Ja, vad roligt. Vi tänkte att vi skulle få ihop en slant till välgörande ändamål. Vår hyra. Något ställbart, eller? Nej, det var mest skräp faktiskt. Det var massa. Jag fattar inte vem som skulle vilja köpa det. Kul, jätteroligt. Ja, jag skulle behöva fylla på glasen lite. Du. Och, kan jag bjuda på någonting kanske? Ja, gärna en cola skulle vara gott. Åh, visst, det kan jag fixa. Ja, gör det då. Oj, ja, men lägg av! Hallå, brötan. Hallå, brötan. Har du något starkt? Ge mig en sån här exploder. Explorer finns. Jaha. En 4, 6, 8. Oj då, är det årgångsvodka? Snacka centiliter, vet du. Jaha. Ja, ge mig en sån här 4,68 då. Ja. Den ene kom på hösten just när isen brunnit upp. En andra kom på vintern. Underbart. Nej, nej, för tusan. V6, Mölnarens siren. Jag avskyr rock. Jaha. Vad är det här? Det är din vodka, du vill inte ha någon is. Ja, ja, men vad är läsken? Jag kan inte dricka utan apelsinläsk. Och du blandar alltid en cider, va? Mm. Ja, hunden har alltid rätt. Ja. Ja, du, har du vispgrädde? Här förresten, strunt i vispgrädde. Lägg i en oliv och en krossad ananas så tar jag en rakt upp och ner som den är bara. Jag tar vad som helst, utom det där då. Va? Två kola till mina brudar. Ja. Mina tjejer, va? Båda två. Ja, jag kanske skulle ta och presentera mig. Bjarne Torstensson. Ja, senare. Vi var dansör och frisör. Det var kul. Jo, om du går här ofta så kommer vi nog ses igen. För jag ska flytta in i trakterna här. Jag har köpt villan av Björks på andra sidan parken. Va? Maggan och Lennarts kåk? Nej. Är du den nya ägaren alltså? Japp, ja, banken äger väl en del också. Lennart, det var en tuff förhandlare det, men bingolott och vinsten räckte inte ända fram. Men man har ju hyresgäster, så det ska nog ordna sig. Där ser man. Ja, jag hyr huset vid sidan om där, vet du. Ja. Lasseman, vet du. Ja. Lasseman, the disco man. Kul, kul. Ja, vi skålar på det. Jajamän. Tjoflöjt. Kul. Där ser man. Herregud, det är ingen läsk i det här. Blanda in med läsk. Jag tar lite viskbredd i alla fall. Hörru, förresten. Du måste hänga på och hälsa på tjejerna. Kristin och Jessica, det är de som hyr av dig, vet du. Ja, det kan man nog vara trevligt att lära känna sin nya inkomstkälla. Ja. Du, vad heter det? Jag tror att du kanske kan lämna över det här själv. Det här, så jag blev precis dönad, vet du. Jag har mycket kontakt. Hallå. Hej, svejsan, svejsan, små godingar. Ja, vi måste väl lära känna varandra hur det än är. Så det är bara lika bra att vi kör så det ryker direkt. Så ja. Bjarne Torstensson. Gissa vem jag är. Ingen aning. Vi vet nog bara vad du är. Jag har aldrig sett något liknande. Nej, ni kommer att få se mycket av mig framöver. Jaha, jag ser tillräckligt nu. Tack, hej. Tack, hej. En sak ska ni veta, flicka. Här ser ni en man som tar sitt ansvar 24 timmar om dygnet. Jag menar, tänk så tryggt det kommer kännas för er när ni ska krypa till sängs och veta att jag ligger där under er. Va? Min närvaro hela natten. Jag ger er bra vibrationer varje gång. Och är det några problem, berätta för pappa Bjarne. Va? Vi har bara ett problem. Ja. Och går du så har vi inget längre. Hände jag också. Här ser ni en man som vet hur man ska hjälpa små kvinnor med små problem om något inte skulle fungera. Va? Vad fan är det du sitter och säger? Ja, att jag kan komma upp till er och pilla vid behov.
Ja, fattar ni ingenting? Jag har ju verktygen som gäller, allting. Jag kan borra, skruva, gänga, hyvla av, rolla, plugga igen små hål och till och med svabba av efter mig när allt är klart. Va? Aha, bra! Ja. Vi kan börja med det. Ja. Svabbandet alltså. Ja, visst. Ja, det kan vi göra. Holy cow! Mina nya hyresgäster, de bröt isen liksom. Nej. Hej. Är det din nya flickvän eller? Tobbe, du är sjuk. Jag hittade henne i garaget och bjöd upp henne på en kopp te. Hon föll pladask. Ja, det kan jag verkligen tänka mig. Verkligen din typ av tjej. Små fasta bröst och absolut ingen hjärna. Nej, jag tänkte jag skulle ha henne i sovrummet. Kan vara bra som klänning om man får besök. Vet, klänningar tenderar att bli lite skrynkliga om man slänger dem på golvet. Lika axam med alla tjejer du slänger i golvet. Men Tobbe, vad gör du här uppe? Du skulle passa där ner och sälja prylar nu. Ja, vi får väl inga pengar om du är här uppe och leker med dockor. Nej. Tobbe, var har du fått dem här ifrån? Sparka ner en pannbenet på en pensionär ner i viken. Skärp dig! Nej, det kom en second hand snubbe och köpte halva möblemanget där nere. Varför köpte han inte hela möblemanget då? Du, jag ska säga det att de grejerna där nere vill inte ens soptippen ta emot gratis. Jättebra! Ja! Och hoppa bra. Ja, men, lägg ägg. Gud vad du... Som ett spåra vägar igen. Det är han! Det är ägget från Harris igen. Vad en skitklistig gubbe som brån stötte på oss på Harris idag. Ta det lugnt tjej, det här fixar Tobbe. Ni har väl sett James Bond? Ja. Alltså, om ni skäms för det där lilla missförståndet på Harry så glöm det, ja. Vi kan väl dra ett streck över alltihop, va? Hör du, Pisa? Ja. Tjacka spikskor. Jag vill. Spring ut och lek på motorvägen. Ja. Köp en plastpåse, dra över huvudet. Ja. Är det ni som har försäljning här nere? Ja, ja, skit i det du, Per. Ja, just det. Och vi säljer inte till vem som helst, så varsågod då. Åh, vad är det där för något? Är det inte salu, eller? Vadå, menar du? Menar du Ann-Katrin eller? Vill du köpa den? Då är ju mer pervers än vad jag trodde. Jag har faktiskt redan en, men de skulle kunna bli ett matchande par. Va? Vadå, har du en sån här redan? Ja, visst. Ja, nere i garaget, va? Men den brukar stå i sovrummet annars, men om någon gäst behöver... Skulle vilja hänga av sig blusen? Ja, ja, just det. Vi vet, vi vill inte höra mera. Nej, okej. Okay. Du, vänta lite. Vadå, i garaget? Ja, här alltså, fast det är fullt med alla möjliga grejer och mina möbler går knappt att komma in, va? Och jag har inte hunnit tapetsera om i undervåningen än, va? Undervåningen här? Har du problem med hörseln? Ja. Ursäkta, är han hörselskadad? Va? Va? Ja, undervåningen. Jag ska bo här. Det är jag som är Bjarne Torstensson. Det är jag som är er nya hyresvärd. Vår nya vem? De är ju stendöva allihop. Bjarne, ät det här. Det är jättebra. Ja. Alla mina ovärderliga saker. Sålda. Jag vill inte ha mer. Hur kunde ni? Tro mig, Bjarne, det var inte lätt. Oj. Vem är det? Det är bara jag. Ja. Ah, det är Veronica. Mm. Veronica? Hon äger huset här bredvid. Ja. Mm. Och hennes nästa mål här i livet är att äga Tobbe lite grann. Ja. Men öppna inte, Jessica. Jo. Nej, men snälla. Men det är ju en granne. Hallå, hallå, grannar. Jag ville bara låna lite söt. Hej, Veronica. En kopp socker? Lite söt. Ja. Nej, men du, Veronica, jag hinner inte. Jag måste till banken och sätta in pengarna, vet du. Du kan väl
se mig som din personliga servicebox. Nej, det går på pengarna nu. Varsågod och gör ett uttag. Vadå, du tror inte jag skulle våga bara för att du har satt pengarna så... Världens sämsta trick, Björn. Och det funkar fortfarande. Nej, Veronica, det här är Bjarne, vår nya hyresvärd. Hej! Du, jag har en sportbil, en Nissan Bluebird. Vad kul, jag har en Crescent, 3 växlar. Ja. Vad tråkig du är. Hej. Åh, vilken kvinna, vilket hår, vilka vader. Den ni med smör på, den. Hubba honom. Nu har han torskat dit på Veronica här plötsligt. För det är dina möbler som du var ute efter, Bjarne. Ja, just det. De, ja. Mina möbler fixar tillbaks alltihop nu. Men jag har ingen aning om vad de tog vägen. Det här, i sådana fall tar jag de här. Det kan du inte göra. Det är till hyra. Jaha, ni behöver inte betala någon hyra. Behöver vi inte betala någon hyra? Nej, för ni är vräkta. Ni får ett dygn på er och ger av. Nej, men hör, hallå. Du kan ju inte bara slänga ut oss på gatan. Har du ingen samvete i kroppen? Skulle du kunna sova om natten? Ja, jag kan ju ändå inte sova när jag har ju sålt min säng. Nej, ja, det är ingen idé. Det är bara att börja packa. Tobbe. Ja, och det där hurra på dig, vår nya hyresvärd. Partajet vi skissar på, glöm det. Partaj? Jo, jag har ingen musik när jag. Men jag tror nog Veronica kommer bli mest besviken. Veronica. Herregud! Ja, jag tänker inte berätta för henne att det är inställt. Va? Tänk dig den där fullblåskvinnan, va? Ja. Den sensuella kvinnan med de vackra läpparna. Ja. Hon skulle kunna bli helt förkrossad om man sa det till henne. Var Veronica bjuden? Mm, mm, mm. Du, Björn, jag fick en idé. Mm. Ta ett knäckebröd. Ja, tack. Istället för värsta röjaskivan. Mm. Tänk dig en middag för två. Tumanhand, romantiskt. Du och Veronica. Ja, och Veronica. Lite mjuk musik. Kramgoa låtar, 14. Ja, och ett gott vin. Parador. Lite middag och lite småprat. Bugg. Mm. Och så lite cambasajillo. Cambasala, vadå? Cambasalajillo. Det är en spansk rätt, vet. Hola, como estamos, cerveza, por favor, señor. Ah, si, si. Ah, okay. Räkor i vitlök och het bubblande olivolja. Ja, jag står som räkrossar. Ungefär. Ja, okay. Och jag lovar dig, Björn. Ja. En munsbit och Veronica kommer slita av sig kläderna. Si, si. Vi gör det ikväll. Ja, fast det går ju inte. Varför då? Nej, vi måste ju packa. Vi har blivit vräkta idag. Ja, vi har bara ett dygn på oss att flytta ut, så det är lite bråttom. Tar vi fram kartongerna? Ja, men... stopp och belägg. Om du ordnar middagen så ordnar jag Veronica och går allt som det ska. Behöver ingen flytta. Mm. Okej? Okay? Bra idé. Ja. Var försiktig, jag är florist. Johanne, du kan lita på mig. Ja, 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 jag kan lita på dig. Middag klockan 8. Mm. Glöm inte det. Mm. Glöm inte Veronica. Veronica. Jag är så hungrig. Det kurrar i hela kroppen nu faktiskt. En sak till. Inga bestick, va? Jag vill att vi äter med fingrarna. Mjau! Tobbe, har du fått hjärnsläpp? Det här är dömt att misslyckas. Du såg hur hon behandlade Bjarne. Som någonting katten släpat in. Ja, som något katten släpat in och spytt upp igen. Kommer aldrig få henne äta middag med honom. Jo, ta nu lugn, flickor. Det är klart det kommer funka. Aha. Om jag lyckas övertyga Veronica att det är jag som är huvudrätten. Tiotusen röda ros. Men vad är det här? Klockan är en hel minut över 8. Du sa ju att... Ja, men ta det lugnt. Nu kommer vilken sekund som helst. Ja, nu hinner jag mumma med. Ja, det är klart du hinner mumma. Okej. Okay. Men... Jag tar det här nu, Björn. Björn, stäng av musiken. Oj. Sätt den inte! Okej, så ett djupt antag. Okej, okay, go for it nu. Johnny! Yes!
Hallå. Hej. Tobbe, Bobbe, Plutte, Plutt, min lilla äppel. Ska jag ta av dig kappan kanske? Ja, det är väl inte det enda du ska ta med ikväll, men vi kan väl småstarta med det. Och vad gör han här? Hej. Du, Veronica, vad säger du om att gå in på mitt rum ett litet tag? Åh, Tobbe, äntligen! Kom igen! Kom mig. Veronica! Veronica, kan vi prata lite om Bjarne kanske? Prata? Göra? Om det är sånt som du tänder på så... Du, Veronica. Jag sa ju till dig att det var vi två som skulle äta middag ikväll. Ja. Ja, och anledningen till att jag sa det var för att jag visste att du inte skulle stanna om jag sa att det var du och Bjarne. Helt rätt, grabben. Ha, nej, Veronica, snälla, stanna. Du måste stanna, för annars blir vi vräkta. Vräkta? Ja. Och var ska du flytta då? Jag vet inte. Någonstans, långt, långt borta. Där de har taskig postgång. Och våra förhållanden kommer aldrig få tid att blomma ut. Så du menar att det enda jag behöver göra är äta middag med honom? Mm. Okej, men jag vill inte bli lämnad ensam med honom en enda sekund. Nej. Du stannar hos oss hela kvällen. Mm. Förstått? Ja. Okej. Jag ska vara som ett plåster, jag lovar. Tack, Veronica. Mm. Så, ja. Nu kommer vi! Tjena, Bjarne. Nej. Här kommer vi. Hej. Varsågod, Veronica. Hej. Ja, då var vi klara då. Vi? Jag trodde Veronica och jag skulle få vara i fred. Ja, visst. Fast här är ju en spansk rätt. Och enligt spanska rätter så sitter alltid kocken med vid matbordet. För att se om gästerna äter rätt. Ja, just det. Ta lite vin. Ja, just det. Tack så mycket. Veronica. Veronica. Mm-hmm. Det här har jag väntat på hela mitt liv, att det här tillfället... Ja, jag med! Jag med! Ja, skål! Skål! Här, Bjarne, jag tar lite till. Ja, tack så mycket. Ja. Dille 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 dille. Åh, Veronica, gullet! Det här är ödet. Kärlek vid första ögonkastet, du och jag. Två mörka ögon och leendet du gav mig. Och ingenting var längre som förr. Vad flinar du åt? Nej, det är bara en baskig sedvänja. Jag tog skrattar vid matbordet. Ja. för att, ja. För att de var så glada för att de slack plocka rovor på kvällarna förr i tiden. Vad för rovorna? Jo, Veronica. Imorgon hoppas jag att vi vaknar av smekande solstrålar. Och att vi då är mer än bara vänner. Ja, jag brukar faktiskt festa med folk som jag gillar. Ja. Aj. Vad är det nu då? Nej, det är baskiska för mer vin. Tå lite. Jaha, tack ska jag ha. Ja. En skål för Veronica. Ja. En kvinna som liksom gammalt rödtjut bara blir bättre och fylligare med åren. Ja, precis. Ja, en skål för Veronica. Kvarterets vackraste kvinna. Instämmer. Skål. Oh. Nej, men titta där! Oh, vilken fin dörr. Kolla, hon har på honom. De väntar ju på maten. Det är jättevarmt. De har väntat jättelänge nu. Oj! Kristin! Kolla vad du har gjort. Men det är mitt, för du stressar mig och så är jag ledsen. Men du får hjälpa till att plocka räkor istället. Okej, ja. Aj, det är varmt, det är varmt. Varför sa du inte att det var varmt? Åh, vad äckligt. Åh, det är en massa konflex nu. Men skyll av bara. Nej, jag skyller av dem. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Åh, hur går det då? Förlåt. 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 Ta tårtan. Ja.
Jag kan ta tårtan. Ja, så var det då äntligen dags. Ja. Mina damer och herrar, middagen är serverad. Ja, tackar, tackar. Men vad är det här? Det här är ju en tårta. Va? Ja, visst. Så är inte det. Det är också en sed i Spanien att hoppa över huvudrätten för att börja direkt med efterrätten så alla hinner få den. Ja. Det är något skumt med det här. Nej då! Ja! Oh, hur kunde jag glömma det? Tjejer, den baskiska underhållningen före middagen. Dra nu er en världsberömda mumsfilibabasång. Vår mumsfilibabasång. Ta den, Jessica. Jessica, ja, det är kul. Kommer du ihåg den? När du var ute och tågluffa och hamnade i den där lilla Vinneberg. Inte just den. Jag kanske kommer ihåg. Senoritna spelar på sin kastanjett. Matadoren blir så himla svett. Och vi dricker våra fin så jättelätt. TV-grisarna på spelfärg. Christer Sjögrens autograf på smalbenet. Det här måste vi göra om sen. När Veronica och när vi kommer tillbaka på vår baskiska kryssning. Va? Nej, vilka kommer tillbaka ifrån vad? Vilka underbara grannar vi ska bli allihopa. Vi? Ja. Du menar att jag och tjejerna får stanna kvar då? Ja, varför inte? Var ni på väg någonstans? Nej. Så mycket, Veronica. Tusen tack. Hoppas du och Bjarne får riktigt mysigt på kryssningen. Du, Bjarne. Ja. Jag har hört att det lär vara spegelblankt i de baskiska havens härår. Go for it. Holy cow. Men lilla gumman kom igen. Vi hörde du, din tönt. Jag äter hellre en burk mask. En del av hytt med dig. Bjarne! Ah, hon gillar att skämta, förstår du? Men du var ju på G, fan. Nej, men Bjarne, du sätter dig. Du ser lite svettig ut. Så, kom här, gubben. Bjarne, innerst inne så gillar hon dig skarpt. Eller hur, Kristin? Va? Kristin! Ja, alltså det där är bara lite kvinnliga hämningar. Just. Som man kan läsa om i Veckorevyn eller så. Visst märktes det att hon är helt tokig i Bjarne. Mm. Eller hur? Vad gjorde det? Bjarne. Vad, Bjarne? Bjarne, vi tycker om dig. Mm. Bjarne, säg något då. Hon är galen i mig. Hej! Bjarne! Hey. Veronica, tack. Det är okej om ni inte skymmer sikten. Men då väntar du på någon eller? Väntar du på någon eller skojar du? Jag väntar på min brud, okej? Jaha, vem är det då? Ska jag berätta för dig? Hon har alltså Sandra Bullocks smilgropar. Hon har Julia Roberts läppar. Hon har Chers rumpa och hon har alltså Pamela Anderssons... Ja! Vad heter hon? Jag vet inte, men gissa om jag ska ta reda på någon som nu kommer in här, va? Du vet.
Vad är det där för någonting? Rött på det. Ja, vi har satt upp såna här runt omkring. Kul. Vi ska ha loppis till Maggan och Lennarts gamla grejer. Ja, vad roligt. Vi tänkte att vi skulle få ihop en slant till välgörande ändamål. Vår hyra. Något ställbart eller? Nej, det var mest skräp faktiskt. Mm. Det var massa. Fattar inte vem som skulle vilja köpa det. Kul, jätteroligt. Ja, men, jag skulle behöva fylla på glasen lite. Mm. Du... Oh. Kan jag bjuda på någonting kanske? Ja, gärna en cola skulle vara gott. Åh, oh, visst, det kan jag fixa. Ja, oh. Oh, gör det. Oj! Ja, men hallå, bruta. Hallå, bruta. Har du något starkt? Ge mig en sån där exploder. Exploder finns. Jaha. En 4, 6, 8. Oj då, är det årgångsvodka? Snacka centiliter, vet du. Jaha. Ja, ge mig en sån här 4, 68 då. Ja. Den ene kom på hösten just när isen brunnit upp. En andra kom på vintern. Underbart. Nej, nej, för tusan. Vi sex, mölnaren siren. Jag avskyr rock. Jaha. Vad är det här? Det är din vodka, du vill inte ha någon is. Ja, ja, men vad är läsken? Jag kan inte dricka utan apelsinläsk. Och du blandar alltid en cider, va? Mm. Ja, kunden har alltid rätt. Ja. Ja, du, har du vispgrädde? Här förresten, strunt i vispgrädde. Lägg i en oliv och en krossad ananas så tar jag en rakt upp och ner som den är bara. Jag tar vad som helst utom det där då. Va? Två kola till mina brudar. Ah. Mina tjejer, isch. Båda två. Ja, jag kanske skulle ta och presentera mig. Bjarne Torstensson. Ja, senare. Vi var dansör och frisör. Det var kul. Jo, om du går här ofta så kommer vi nog ses igen. För jag ska flytta in i trakterna här. Jag har köpt villan av Björks på andra sidan parken. Va? Maggan och Lennarts kåk? Nej. Är du den nya ägaren alltså? Japp. Ja, banken äger väl en del också. Lennart, det var en tuff förhandlare det. Men bingolottovinsten räckte inte ända fram. Men man har ju hyresgäster, så ja, det ska nog ordna sig. Där ser man. Ja, jag hyr huset vid sidan om där, vet du. Ja. Lasseman, vet du. Ja. Lasseman, the disco man. Kul, kul. Vi skålar på det. Jajamän. Tjoflöjt. Tjoflöjt. Kul. Där ser man. Herregud, det är ingen läsk i det här. Blanda in med läsk. Och du, jag tar lite viskbredd i alla fall. Hörru, förresten. Du måste hänga på och hälsa på tjejerna. Kristin och Jessica, det är de som hyr av dig, vet du. Ja, det kan man nog vara trevligt att lära känna sin nya inkomstkälla. Ja. Du, vad heter det? Jag tror att du kanske kan lämna över det här själv. Det här, så jag blev precis bönad, vet du. Jag har mycket kontakt. Hallå. Hej, svejsan, svejsan, små godingar. Ja, vi måste väl lära känna varandra hur det än är. Så det är bara lika bra att vi kör så det ryker direkt. Så ja. Bjarne Torstensson. Gissa vem jag är? Ingen aning. Vi vet nog bara vad du är. Ja. Har vi sett något liknande? Nej, ni kommer att få se mycket av mig framöver. Jaha, vi har sett tillräckligt nu. Tack, hej. Tack, hej. En sak ska ni veta, flicka. Här ser ni en man som tar sitt ansvar 24 timmar om dygnet. Jag menar, tänk så tryggt det kommer kännas för er när ni ska krypa till säng och veta att jag ligger där under er. Va? Min närvaro hela natten. Jag ger er bra vibrationer varje gång. Och är det några problem? Berätta för pappa Bjarne. Va? Vi har bara ett problem. Ja. Och går du så har vi inget längre. Henne är jag också. Här ser ni en man som vet hur man ska hjälpa små kvinnor med små problem om något inte skulle fungera. Va? Vad fan är du sitter och säger? Ja, att jag kan komma upp till er och pilla vid behov. Va? Jag fattar ni ingenting. Jag har ju verktygen som gäller. Allting. Jag kan borra, skruva, gänga, hyvla av, rolla, plugga igen små hål och till och med svabba av efter mig när allt är klart. Va? Ja. Bra! Vi kan börja med det. Ja. Svabbandet alltså. Ja, visst. Ja, det kan vi göra. Holy cow! Mina nya hyresgäster, de bröt isen liksom.
Är det din nya flickvän eller? Tobbe, du är sjuk! Jag hittade henne i garaget och bjöd upp henne på en kopp te. Hon föll pladask. Ja, kan jag verkligen tänka mig. Verkligen din typ av tjej. Små fasta bröst och absolut ingen hjärna. Nej, jag tänkte jag skulle ha henne i sovrummet. Kan man vara som klänningar om man får besök. Vet, klänningar tenderar att bli lite skrynkliga om man slänger dem på golvet. Men lika axlar med alla tjejer du slänger i golvet. Men Tobbe, vad gör du här uppe? Du skulle passa där ner och sälja prylar nu. Ja, vi får väl inga pengar om du är här uppe och leker med dockor. Tobbe, var har du fått dem här ifrån? Sparka ner en pannbenet på en pensionär nere i viken. Skärp dig! Nej, det kom en second hand snubbe och köpte halva möblemanget där nere. Varför köpte han inte hela möblemanget då? Du, jag ska säga det att de grejerna där nere vill inte ens soptippen ta emot gratis. Jättebra! Ja! Vem är vackrast? Vem är bäst? Vem är det som säljer mest? Tobbe! Kristin, vad du hoppar bra! Lägg ägg! Gud vad du... Som ett spåra vägar igen. Det är han! Men då? Det är äckligt ifrån Harris igen! Det var en skitkvistig gubbe som vrålstötte på oss på Harris idag. Ta det lugnt tjej, det här fixar Tobbe och ni har väl sett James Bond. Alltså, om ni skäms för det där lilla missförståndet på Harry så glöm det. Vi kan väl dra ett streck över alltihop, va? Hör du, Pisa? Ja. Tjacka spikskor. Jag vill. Spring ut och lek på motorvägen. Ja. Köp en plastpåse och dra över huvudet. Ja. Är det ni som har försäljning här nere? Ja, ha? Skit i det du, Per. Ja, just det. Och vi säljer inte till vem som helst, så varsågod då. Åh, vad är det där för något? Är det inte salu, eller? Vadå, menar du? Menar du Ann-Katrin eller? Ah, vill du köpa den? Han är ju mer pervers än jag trodde. Jag har faktiskt redan en, men de skulle kunna bli ett matchande par. Vadå, har du en sån här redan? Ja, visst. Ja, nere i garaget va? Men den brukar stå i sovrummet annars. Men om någon gäst behöver... Skulle vilja hänga av sig blusen? Ja, vi vet, vi vill inte höra mera. Nej, ja, okej. Okay. Vänta lite. Vadå, i garaget? Ja, här alltså, fast det är fullt med alla möjliga grejer och mina möbler går knappt att komma in, va? Och jag har inte hunnit tapetsera om i undervåningen än, va? Undervåningen här? Har du problem med hörseln? Ja. Ursäkta, är han hörselskadad? Va? Va? Ja, undervåningen. Jag ska bo här. Det är jag som är Bjarne Torstensson. Det är jag som är er nya hyresvärd. Vår nya vem? De är ju stendöva allihop. Bjarne, ät det här. Det är jättebra. Ja. Alla mina ovärderliga saker. Sådda. Jag vill inte ha mer. Hur kunde ni? Tro mig, Bjarne, det var inte lätt. Oj. Vem är det? Det är bara jag. Ja. Ah, det är Veronica. Mm. Veronica? Mm, hon äger huset här bredvid. Ja. Ah. Och hennes nästa mål här i livet är att äga Tobbe lite grann. Ja. Ah, men öppna inte, Jessica. Jo. Nej, men snälla. Ja, men det är ju en granne. Hallå, grannar. Jag ville bara låna lite söt. Mm. Hej, Veronica. Mm. En kopp socker? Lite söt. Jaha. Nej, men du, Veronica, jag hinner inte. Jag måste till banken och sätta in pengarna, vet du. Du kan väl se mig som din personliga servicebox. Nej, det går på jag pengarna nu. Varsågod och gör ett uttag. Vadå, du tror inte jag skulle våga bara för att du har satt pengarna så... Världens största trick, Bjarne. Och det funkar fortfarande. Nej, Veronica, det här är Bjarne, vår nya hyresvärd. Hej, du, jag har en sportbil, en Nissan Bluebird. Vad kul, jag har en Crescent, 3 växlar. Ja. Vad tråkig du är. Hej.
vilken kvinna, vilket hår, vilka vader. Den är med smör på den. Hubba honom. Nu har han torskat dit på Veronica helt plötsligt. För det är väl dina möbler som du var ute efter, Bjarne? Ja, just det. De, ja. Mina möbler fixar tillbaks alltihop nu. Ja. Men jag har ingen aning om vad de tog vägen. Det här, i sådana fall tar jag de här. Det kan du inte göra, det är inte hyran. Jaha, ni behöver inte betala någon hyra. Behöver vi inte betala någon hyra? Nej, för ni är vräkta. Ni får ett dygn på er och ger av. Nej, men hallå. Du kan ju inte bara slänga ut oss på gatan, har du ingen samvete i kroppen. Skulle du kunna sova om natten? Ja, jag kan ju ändå inte sova när jag har ju sålt min säng. Ja, det är ingen idé. Säg det, bara börja packa. Tobbe. Ja, och det där hurra på dig, bor några hyresvärd. Partajet vi skissar på, glöm det. Partaj? Jo, jag har ingen musik när jag. Men jag tror nog Veronica kommer bli mest besviken. Veronica? Herregud! Ja, jag tänker inte berätta för henne att det är inställt. Va? Tänk dig den där fullblåskvinnan, va? Ja. Den sensuella kvinnan med de vackra läpparna. Ja. Hon skulle kunna bli helt förkrossad om man sa det till henne. Var Veronica bjuden? Mm, mm, mm. Mm. Du, Björn, jag fick en idé. Mm. Ta ett knäckebröd. Ja, tack. Istället för värsta röjaskivan. Mm. Tänk dig en middag för två. Tumanhand, romantiskt. Du och Veronica. Ja, och Veronica. Lite mjuk musik. Kramgoa låtar, 14. Ja, och ett gott vin. Parador. Lite middag och lite småprat. Bugg. Mm. Och så lite cambasajio. Cambasala, vadå? Cambasalajio. Det är spanskt, vet du. Hola, como estamos, cerveza, por favor, señor. Ah, si, si. Ah, okej. Okay. Räkor i vitlök och het bubblande olivolja. Ja, jag sa som räkfrossar. Ungefär. Ja, okej. Och jag lovar dig, Björn. Ja. En munsbit och Veronica kommer slita av sig kläderna, vet du. Si, si. Vi gör det ikväll. Ja, fast det går ju inte. Varför då? Nej, vi måste ju packa. Vi är lite vräkta idag. Ja, vi har bara ett dygn på oss att flytta ut, så det är lite bråttom. Tar vi fram kartongerna? Ja, men... stopp och belägg. Om du ordnar middagen så ordnar jag Veronica och går allt som det ska. Behöver ingen flytta. Mm? Okej? Okay? Bra idé! Var försiktig, jag är florist! Johanne! Du kan lita på mig. Ja, jag kan lita på dig! Middag klockan 8. Mm. Glöm inte det. Mm. Glöm inte. Veronica. Veronica. Jag är så hungrig. Det kurrar i hela kroppen nu faktiskt. En sak till. Inga bestick, va? Jag vill att vi äter med fingrarna. Mjau! Tobbe, har du fått hjärnsläpp? Det här är dömt att misslyckas. Du såg hur hon behandlade Bjarne. Som någonting katten släpat in. Ja, som något katten släpat in och spytt upp igen. Du kommer aldrig få henne äta middag med honom. Jo, ta nu lugn, flickor. Det är klart det kommer funka. Aha. Om jag lyckas övertyga Veronica att det är jag som är huvudrätten. Tiotusen röda rosor. Men vad är det här? Klockan är en hel minut över 8. Du sa ju att... Ja, men ta det lugnt. Nu kommer vilken sekund som helst. Ja, nu hinner jag mumma med. Ja, det är klart du hinner mumma. Okej. Okay. Men... Kom. Jag tar det här nu, Björn. Björn, stäng av musiken. Oj. Sätt den inte! Sätt djupt antag. Okej, gå på det nu. Johnny! Yes! Yes. Hallå! Hej! Tobbe, Bobbe, Plutte, Plutt, min lilla äppelkrutt. Ska jag ta av dig kappan kanske? Ja, det är väl inte det enda du ska ta med ikväll, men vi kan väl småstarta med det. Och vad gör han här? Hej. Du, Veronica, vad säger du om att gå in på mitt rum ett litet tag? Åh, Tobbe, äntligen! Kom! Kom, Tobbe!
kommer knapp på mig. Och kramen, du vill grava mig. Här, här, här. Veronica! Veronica, kan vi prata lite om Bjarne kanske? Prata? Vad vill du göra? Ja. Om det är sånt som du tänder på så... Du, Veronica. Jag sa ju till dig att det var vi två som skulle äta middag ikväll. Ja. Ja, och anledningen till att jag sa det var för att jag visste att du inte skulle stanna.